I'd stop. Hur är som låt var jag? Och vad är det du inte måste då att var jag? Inte så att jag måste vara bitti glad. Hur är som låt var jag? Då ska ni utstilla pesten. Och hur är det samma? Ska jag vara bitti glad om att jag är på när jag är där? Då ska man då ska jag vara den enda. Da se lupi glavom, ovo sam stavio ovako da se ne ustine, a ovo sam stavio ovako da ovako može da se sam potne ovako pa da ga mama spusti. Da.